Waterloo, Dancing Queen och Happy New Year är bara några utstick ifrån av Abbas oerhört långa meritlista. Det är nästan som att allt bandet rört vid blivit till guld. De har skrivit musikhistoria på ett sätt som få andra och det är inte många andra band i världen som är så älskade som just Abba. Bandet bestod av två gifta par, Benny Andersson och Anni-Frid Lyngstad samt Agneta Fältskog och Björn Ulvaeus. Agneta och Björn gifte sig år 1971 och tillsammans har de två gemensamma barn, dottern Linda och sonen Christian. Genom åren som gått har de beskrivit skilsmässan som väldigt sansad och lycklig. Men på senare tid har det kommit fram att det endast var ett spel för gallerierna. När det gäller Agneta och Björn skilde de sig 1980 och till synes var skilsmässan inte något som skulle påverkat paret speciellt mycket. Men i dokumentären Super Trooper 30 Years of Abba kom det till slut ut att så inte var fallet. Vi sa alltid till media att det var en lycklig skilsmässa, men det var bara för att hålla masken utåt, har Agneta Fältskog sagt i dokumentären Enligt Allas och fortsatt. Det finns inga lyckliga skilsmässor, de är smärtsamma, särskilt när barn är inblandade. Efter relationen har paren funnit kärleken på nytt, flera gånger om på varsitt håll. Agneta har inte för tillfället någon offentlig relation men Björn Ulvaeus träffade för en tid sedan sin nya partner Kristina.